Jag kör ner med maletten också. Ja. Man ser och han jobbar någonstans. Hur går det? Anders kokar kaffe. Anders kokar kaffe. Kan du dansa till när jag kommer hit? Anders kokar kaffe. Var det en liten dans? Nej. Du kryssar och töm stumpen, Anders. Stumpande. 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 Du har ett bra ögonmått där, du. Ja. Han finner lite där. Ja. Men hemligheten är ju... Som tigan sa till drängen. Hemligheten är den stora silvriga kålen här. Det blandas allting. Vad blandas där? Riten. Mm.